Boom! Hela pyrobarn, nu är det pyrodags. Äntligen. Inte mycket, men något litet. Massa grejer på gång, men vi måste ha något litet. Så jag bara kör snabbt, för vi har inte tid med massa trams idag, för klockan är mycket och det är final i PH. Så nu är jag. Jag ska inviga min nya tändare. Sjukt kul. Köpt på Amazon. Så man vrider här bakom mycket man vill ha. Och sen kör du, och sen kan man då lösa den så den blir så här hela tiden. Ja, jag behöver inte köra den på full patte. Vi kör lite så. Ja, ficklampor är alltid bra med sig. Vi kör lite sånt här idag med lite tema, bara lite för, vad heter det, fontäner. Så att vi kör ett gäng såna här Yotaro. Jag tänker att man ställer allihopa och tänder dem på en gång. Kör en, vad heter den? Chrysanthemum Garden. Vi kör en Crackling Fountain. Jag har gjort det en gång innan. De är rätt trevliga. Små, men rätt trevliga faktiskt. Vi kör en Chubert. Alltså jag vet inte om det är fontän egentligen med mer silverkometer, men det är trevligt. Och sist, men inte minst, kör vi en Ravel. Festlig grön knitter fontän, just brakande gröna kometer. Vi gör så att när vi kör nästa film så kommer vi köra den rakt typ rakt igen. Så snabb kul video. Boom, se snart. Okej, vi kör några Yotaro. Jag ska bara säga att det är riktigt kallt. Jag vet inte hur många jag får på en gång. Vi kör. Nu kör vi de två fontangrejerna. Så backar vi. Tjena, kör vi den första fontänen eller sjuskotsan, vad det stod nu. Är du med nu när de skjuter upp? Shit happens, vi kör nästa direkt. Är du med? Yes. Tack för visat intresse. I nästa video. Hej hej.